Abborrfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leach, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Hummingbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, ta ditt fiske till nästa nivå. Minn Kota, ledande på elmotorer sedan 1934. Ramounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedia, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Finaldagen är här och om två episoder så kommer vi ha korat vinnaren av Abborrfemman 2021. Team Sportfiskegiganten, känner ni att ni börjar komma med in i matchen? Ja, det vet jag inte. Men vi fiskade ändå helt okej igår, tycker jag. Men dagen innan var inte så bra. Men ja, vi börjar väl lära oss så smått. Det är kul. Nu försöker prova lite nytt här, men ja, vi är slow starters, men nu är det ju ändå lite halvsvårt, så vi satsar på att bli sist. Ja, fan, vi kör på det. Ja, vi kör på det. Det är fan kinget ju. Man kan vända liksom. Ja, vi kör på. Försöker trevligt i båten i alla fall. Jiggar.nu, ni är ett av teamen som ligger bra till inför finaldagen. Är detta året som ni drar hem Abborrfemman? Ja, det får vi väl hoppas. Jag har haft svårt att sova i natt. Tankarna har gått hela tiden i huvudet. Och så har vi en stor elefant i båten. Så den hade vi tänkt att vända den trenden. Vad det är får ni reda på lite senare. Men vi är sjukt taggade. Det ska bli sjukt spännande. Och vi hoppas att i år är vårt år. All right. Men lätt ska ni såklart inte ha det, för er utmanare idag är Team CVC! Yeah! Under sista fiskedagen så har vi fyllt på med Team CVC som återigen ska ta stafettpinnen och göra allt ni kan för att trycka till Abborrfemman-gänget. Adam, ny säsong, nya vatten, ny teammedlem. Där kan inget annat än bli bra. Ja, det kan bli så jäkla bra. Mange vet ju hur en slipsten ska dras, i alla fall en jiggskalle. Så att det här känns rätt, helt klart. Vi ska göra så gott vi kan och en insjö är inte lätt, men vi ska kriga på. Och framförallt inte ens som att snittdjup på 40 meter. Nej, det har man inte varit med om så mycket. Jag tror att vi har 50 jämskallar. Jävlar ska de få. Och förra säsongen fick vi ju verkligen en läxa i hur man drar kräftaborrar utav både jiggar och upplev. Och i år så känns det som att vi har gjort vår läxa. Hårda, långa dagar på sjön. Så att jag kan bara spåra ur det här. Det kommer att gå skitbra. Kör hårt där ute och glöm inte att ha roligt också. Absolut. Fantastiskt. Tack. We'll be right back.
iväg och kollar vi på den temporära poängställningen så kan vi se att det är jämnt i toppen med Gigartunk nu i ledning följt av Team Upplev och Utmanarteamet. Men det är fortfarande ett öppet spelfält. Big 3-poängen, teamens tre största fiskar, avgörs inte förrän finaldagens abborre räknas in, vilket betyder att poängen kan ändras en hel del. Men för stunden håller alltså Team Gigar.nu Big 3 6-poängaren, Upplev 5, Utmanarteamet 4 och så vidare. Det är alltså fina toppfiskar som kommit upp hittills och vi hoppas på fler när vi nu inleder finaldagen av Abborrfemman 2021. De stannar på första gryddan direkt, Jiggar. Det var lite oväntat, men de har väl hittat fisk där. Ja, men det finns fisk där. Ja, det är lugnt. Det var en lång start. Jag tror jag aldrig haft så här kort start, ever. Framme, väl framme i våra första spot. Vi har åkt säkert 300 meter från starten. Det är en friliggande grynna som går ut en liten tarm på den på ungefär 9 meter. Vi har haft bra här på träningen och massa betesfisk här. Jag tror återigen att den här tävlingen kommer avgöras nu på morgonen. Framförallt för de stora fiskarna. Så kan man ha tur att få en kanske senare på dagen, men jag tror att det är nu det kommer avgöras. Så att jag är lite skakig, jag är spänd, jag känner att det svajar i rösten, men jag är så otroligt, otroligt taggad för dagen. Så är det bara. Nu tar vi första kastet. Nu har vi kommit till våran första spot som vi tänker fiska lite grann på bara. Vi ska kolla om det finns fisk här idag. Mm. Det är så mycket fisk här på reket så yes. Vi hoppas att de är kvar. Och det var stora lunsar. Mm. Vi behöver stor luns. Men nu behöver vi kasta. Ja, nu måste vi kasta. Nu tittar vi. Häng på här. Team Upplev är på gång. Nu kör vi. Hallå! Då är vi framme vid vårt spott. Episod 5, sista tävlingsdagen. Ett ställe som vi har faktiskt fångat lite fisk på reket. Det är ett stort grundområde, ett sund, som är väldigt djupt. Så att jag kör en pig crawl. Jag kör en liten pig shad. Men nu jävlar är det rostan. Nu ska vi visa att vi också kan fiska bort. Ja, det får vi fan göra. Yeah. Okej, vår första spot är en exponerad stenplatå med nästan ytskär. Den har liksom några centimeter till godo innan ytan. Och den är väldigt strukturerad med massa stor sten, massa små sten och rejäla kräftaborrar. Så det är de vi går efter. Vi har sett att en, två, nu även tre båtar viker norrut. Och vi här fyra, fem, sex. Så det är två som inte riktigt har kommit ut ännu ur hamnområdet. Och sen så är det vi som är här. Här är tävlingslådan. Utvalda favoriter. Börja med en motoroil. Kräfta. Klassikern från fjol. Batman. Kom igen Adam. Kör vi. Jag tar dem. Han är inne i alla fall. Ja. Ja, vi hoppas de står här den morgonen. Vi har fått några 40-45. Det är väl trycket som oroar lite. Ja. Vi har sjunkande tryck idag plötsligt. Och lite oroande om de står här inne eller inte. Men, det märker man ganska fort. Ja, vi märker det fort. Så vi... Är de här så är de här. Ja, precis. Det är en viken, ett sund mellan några öar egentligen. Det är helt gräsbevuxet här inne, nästan mängder med löja. Och det går upp stora abbor och jagar på såna här ställen. Löjan ligger i den här storleken ungefär som vi har poppers på här. Små löjer. Så ja, jag spanar för fullt här för att titta både efter löja och... Ja, löja ser jag. Fisk som kommer upp och jagar med lite tur. Nu måste vi köra. Det är jäkligt spännande just nu. Det var en transport, är det? Bra.
Jag sitter på ett jerkbait, en Strike Pro Bolt. Bleak tror jag den här. Ritsnygge beten. Har fiskat väldigt, väldigt bra på dem i år. Gillar att fiska dem här. Fiskar dem med långa pauser och hårda knyck. Vi ser om de vill ha dem här. Samtliga team är nu igång med fisket och viljan att ta hem årets säsong går inte att ta miste på. Må bästa team ta hem årets abborrfemman. Ja, om dagen så tror vi det att vi kommer minst behöva 4 kilo. Sen kommer vi behöva en riktigt bra toppfisk, annars kommer vi inte ha en chans. För vissa av de här lagarna kan de här vattnen, så att det kommer bli tufft. Det är lätt när man har abborrkungen med sig. Nu har ju varit du nu sista dagen. Nej, det är alltid du, Johan. Det är alltid du. Mm. Där hade jag hugg. Nej, det är smått. Ja. Det är smått. Alltså, Bösse, som du säger. Bösse, jag kände det. Det var bara tatatatatatata. Så det var småfisk som var där och petade på grejerna. Ja, fisk. Vad säger du? Ja, fisk. Är det bra, eller? Nej, känns inte så. Ja, kanske. Ta hov. Är det någon hovare? Ja, men första upp. Bra, Johan. Alltid skönt att få en första fisk. Det där ser ut att vara bättre. En liten rackare. Jag tror vi fick sist vi var här, för han har samma märke. Vad säger du? Han har samma märke som förra gången. Har du fått den förut? Ja. Ja. Oj. Idag står Håkan och jag och fiskar med en stor fisk. Nya BFT Instinktsböna. Första intrycket är att de är jäkligt trevliga. Jag gillar lite kralligare spön, styva spön. Och det här är Instinct Big Shad, tror jag den heter. 10-32 gram. Den riktigt jäkla ryggrad och perfekt att liksom, ja, fiska stora jiggar, tunga skallar. Även stora Astro Vibes och Cranks funkar ju också givetvis jättebra. Trevligt spö. Spana in det. Ja, idag du Håkan, så gäller det verkligen att vinna eller försvinna. Ja. Vi måste ha stor fisk, så det är det vi kommer satsa på idag. Vi kommer försöka på sådana ställen där man kan verkligen få. Vi måste ju ha en kilos abborre helst också för att kunna vara med i Big Free där. Ja. En stor fisk. Det är liksom, nu har du någonting ute på din vänstra flank där. Mm, där är det fisk. Dagens första abborre. Vad fina var. Det är inte det här man vinner abborrfemman med. Nej. Jag fick en i alla fall. Hej på dig, den lilla gynnare. Vad heter du? Nu har jag en båt. Nils. Ja, hej Nils. Nu ska du få simma tillbaka igen. Varsågod. Hörru, nu kommer en båt till. Ja, visst. Den får väl komma om man vill. Kolla. De står ju här. Jag vet ju att de är här, men de vägrar ju. Nu! Snask! En godkänd, Jonas. Bra. Nu! Jag tror det är en godkänd. Vad sög han på då? Astro Vibe. Ja, det är samma som sist då. I färgen snaska. I färgen snask. Måste du ha en förarstol i båten? Jag kan vimsa in den direkt. Det är inte gädda. Nej, det är det inte, va? Jo. Ja, vad fan. Det är ju... Så gick det av. Skitgädder. Ja, här börjar ju jättebra. Fan vad jag var i taggad. Är du det? Jag bara tycker det är riktigt kul. Jaha. Fiska värmländska skäller. Nej, så pass alltså. Ja. Det var efter bufflan igår.
Mm. Men då börjar man ju tro på det ju. Ja. Att man kunde fånga en fiskjävel här. Ja, jag ankrar ju aldrig. Och vi glidit rakt ut i aftonsången. Ska jag köra upp en liten bit eller? Ja. Va? Ja, det kanske inte fel. Nej, jag har ankrat. Jag är fan efter. No shit. Nej, nu får du styra upp det här, nu får du leverera en tank. Jag har ju fan bananekole på i bord. Du har ju gått hårt ut och lovat två fiskar över kilo idag. Jaha. Har du glömt det? Ja, det måste jag ha gjort. Verkligen. Men det ska väl fan inte vara någon jävla omöjlighet. 10 timmar på vattnet ska man väl fan kunna skrämma upp i alla fall en 7-8 av vårt kilo. Ja. Nej, vi ska ju inte tappa modet, men jag undrar om inte vi klödar bort oss på ett sånt här ställe, men jag vet inte. Nu drar vi till något riktigt hett ställe så ni får se giganten drilla lite borrös. Vi har bara liksom värmt upp. Jag vet en idrottsman, han kan ju inte gå rakt ut och bara boom, 100 meter. Utan han värmer upp innan, precis som vi. Ja, yeah. Har du gjort dig nu då? Ja, yeah. Jag känner mig uppvärmd, jag känner att jag har fiskat in min bold, jag känner att jag har fiskat in min piglet chad. Så nu kör vi. Jajamän giganten, idag vill vi se er briljera som vi vet att ni kan. Men ni har ett vasst motstånd i form av utmanarteamet CVC som har en stadig strategi för idag. Taktiken för första platsen här är att vi lägger oss ganska djupt och fiskar upp på själva hyllan innan grynnan kommer. Och hyllan i fråga är 5-6 meter, så vi ligger på 10 nu och försöker dra betarna upp på den kanten. För att sedan drifta upp på platån och fiska upp mot själva strukturen. Fan, här är en jävla spötopp. Va? Det är inte från något av våra spö. Nej. Det är någon som är rolig. Ja, sjukt. Vad är det där jävla fult practical joke eller? Men, ja, fisk! Ah, jag är ledsen. It's a first, but it's not a giant. A keeper. Så, första abborren. 250 gram. Did it. Bye buddy! Ah, det är första fisken i alla fall. Det är... Jag trodde inte den skulle väga så mycket. Vilket jävla as. Vilket jävla beast. Fan. One down, four to go. Många idéer. Vet du vad jag tänker vi gör? Tjej in. Vi rundar udden, för udden är bakom oss nu. Och så glider vi på baksidan. För det var en stor jävla risvase där. Där vi snägade lite. Fisket verkar trögstartat på morgonkvisten och båtarna rör mycket på sig. Även teamböjda spön flyttar sig till en ny spot i jakten på aktiv fisk. Oavsett om man ser jakt eller inte så är det här ett riktigt stor fiskställe. Det är en riktigt grundtopp. Lite kuperad botten in mot land och så är det brå djupt på den här sidan bara. Det luktar stor abborre lång väg. Stå och köra Astrovibe med finesstopp. Det är inte helt ultimat. Ja, du kan gå upp lite mot grynnan. Där satt den. Den är decent. Den tog uppe på grynnkanten. Det är en liten gädda, han går lite knepigt. Här då, det är en abborre. Ja. Nu kommer han. Bra start.
Gott, skrik inte hit någon nu. Det där är väl en decent startfisk, eller vad säger vi? Vad det? Ja. Grabbar, så ska en tävlingsfisk se ut. En gammal krigare med löss på huvudet. Han bara inhalerade piggleten. Vilken nacke. En jättefin, lite sliten fisk. Jag var minst en 3 meter ovanför botten. Nu ska vi väga den här lilla rackaren. Gott. 5 sådana är då. 102, 1020. Kiloplussare, första fisken på pappret. Det kan man väl inte klaga över. Tog på en piglet, en 8 gram skalle, så den får ganska mycket daltid ner mot botten. En sån start man behöver. Ska vi skriva lite också? Varför är folk nu så sova upp? Solen den skinnar ju ner, skinnar ner, skinnar ner. Tänk att vara in uppe på bön. Rejse genom livet som turist, min vän. Är det en pixla? Ja, den är liten. Det är bara en darranisse. Se till om du ska ihop. Nej, fan, den är ju ganska okänd. Ja, den går nog upp på pappret tyvärr. Jag tror inte. Jo då. Den är 25. Fast det är på pixla. En... Dinky toy. Vi får väl väga den så vi har något på pappret. Vi kan väga det här, men den hänger fast där. 021. Ja, 021. Det vid träningen här så det du brukar göra är att försöka gå efter kanterna för att se liksom någonting som skiljer sig från mängden. Så att det inte bara är de här vanliga strukturerna. Och det som händer på den här platsen under träningen var att det blir som en undervattensvik som är djup hela vägen in. Så kommer det grundflak på båda sidorna. Så det blir en naturlig plats för betesfisken att samlas. Så de är i princip här hela tiden. Ja. Nej, jag vet inte. Det är helt... Nej, fan, han tog igen. Skämtar. Ja. Bättre. Ja, kanske. Nej, den var som en liten. Ja, den är helt okej. Den där är helt okej. Bra, Johan. Det kan vara bottenfisk som kan stanna på pappret minst ändå. Vilken sliten krigare. Ja. Alltså, det såg ju inte mysigt ut. Nu får han gå tillbaka. Hejdå. En fisk till. Det är viktigt att fylla pappret, det är det. Ja. Ja. Ingen aning. Inte jättestor, men en fisk. En fisk, ja. Det är bra, han. Det är bra som fan, kan jag säga. Riktigt bra. Härligt, Björn. Grym fisk. Den lossnar i hoven. Ja, det gör ingenting. Men så kan man ej ihåg. Nu har vi första bättre fisken. Det är de här vi kom för. Kolla här. Oops. Det är så här vi vill att de ska se ut. 4 till av de här, då är vi med i matchen. Och sen en lite större än den här. Här är jättefin fisk. Riktigt bra bete. Det är de här räfflorna här som ni ser bildar små bubblor på vägen ner som gör att abborren inte riktigt kan motstå den här. Och det kunde inte den här fina donnan. 4 till. Nu kommer vi. Nu ska vi få tillbaks.
Nu har det börjat trilla in lite fiskar i båtarna denna finaldag. Vi tar och kikar på scoreboarden där vi ser att Team Jiggar.nu tagit kommandot med 4 fiskar på pappret. Böjda spön utmanar teamet och Sporting har endast en fisk på pappret. Men Team Böjda spön har verkligen börjat med rätt fisk. En fin kiloabborre att starta finaldagen med. Upplever giganten måste göra någonting åt sina tomma papper. Där, där, nu är det fan i mig både som är bättre. Fan vad skönt. Nej. Men vi tar den så vi inte blir av med betet. Jag ska se hur han sitter först, annars blir det bara haveri i håret. Fan! Jävla jätte! Helt otroligt. Det är kul att den nappar. Det var en sån där jävla dag. Nej. Jag var helt säker på. Nej. Fan, jag får nervösa besvär på de där sniparna. Alltså. Ja, när Håkan och jag fiskar, vi kör ju nästan alltid med fluorocarbon. 0,30 till 0,40 ungefär brukar vi köra. Och det är egentligen är det enbart för att det ska vara så osynligt under vattnet som möjligt. Det skyddar ju inte mot gäddtänder eller någonting annat, utan ja, lite skav mot stenar och sådär skyddar det emot. De har hög nötningstålighet, men kommer en gädda så går det lätt av. Men darts har ju de här. Wolfram Pro Leaders. En mjuk, tunn liten tafs som man kan knyta på och köra med det om man märker att det är mycket gädda i vattnet som det är här. Men jag är så lat så jag sätter på den på min vanliga tafs. Bara som ett litet extra skydd mot gäddattacker. Det är en redig abborrfiskare vi du. Vet jag inte just den. Nu kommer den där, de går där under ute. På sidan där. Titta, kommer in på har jag inte CVC sidan. Någon balansare? Där igen! Såg, ja, men såg, fan att, såg du spöt? Hårt du drar. Det är stora abborre här. Mm. Fy fan, det bara slet 2 gånger. Riktiga jävla stånkarhugg. Mm. Där sitter den. Den här är inte stor. Är det reggfisk? Va? Är det reggfisk? Ja, det är det nog. Vi måste regga allt. Nej, det är reggfisk. Vi har hittat dem, vi har hittat dem. Men det ena hugget där, det var riktigt jävla stånghugg. Fan, det skulle ju varit här från början ändå. En abborre på pappret, 270 gram. Den hjälper oss inte mycket idag, tror inte jag. Men det är skönt att se att de är här. Vilken jävla abborre som var uppe! Var det abborre? Ja, alltså den var en kross. Vad fan gör han där? Det känns ju inte klokt. Riktig jävla abborre! Ja, den fisken hade varit fin i båten idag, Milton. Men de är där i alla fall. Några som inte har lyckats hitta fisk än är Team Sportfiske-giganten. Vi tar och kikar hur det går för dem. Vi är powerfiskar. Alltså googla på powerfiske. Nu får jag prosta. Inför abborrfemman 2021 så har vi faktiskt plockat fram lite egna färger på Pixter och Pixter Tail. Sjukt mjuka, härliga jiggar som passar riktigt, riktigt bra till de flesta metoder som här. Jag kör dem på en vanlig jiggskalle. Jag hade kunnat köra dem på en linkhead. Jag hade kunnat köra dem med en offsetkrok. Jag hade kunnat köra dem med Carolina-tacklad eller bara på dropshot. En lite hårdare del här där själva jiggskallen sitter, eller jiggkroken. Och den här tailen här bak. Lealös, väldigt rörlig. Skitfina. Checka in dem i någon av butikerna som är med i abborrfemman. Det är inte lätt alltså, men det är, jag tror att det är ju alltid någon lag som alltid hittar rätt här och snaskar lite. Så att vi ska väl oss, eller rättare sagt, vi ska ju inte vara sämre. Go get him, Diesner. Abborrviskan från Nybro. Bara viska längs med linan. De jävlarna blir helt ur spel. Fisk. Den här är bra. Den här är riktigt bra. Den. Fan om det här är en abborre. Oj. Den här är riktigt fin. Mange, kom igen nu. Nej, det kan inte vara abborre. Det är omöjligt att det är abborre. Den här är stor, kan jag tala om. Det kan aldrig vara en abborre.
Nej, det är omöjligt. En gästa. En gädda. En fin gädda. Mange, första gäddan. Bagged it. Usch. Du har en tång där fram också. Oh. Ska vi se här vad vi har där. Nej, den var rätt illa. Den var rätt illa, va? Vad säger du? Den var rätt illa. Åh, oh, satan. Du, jag har riktig förshjälpen. Kör vi igen. Satan. Satan. Jagar där ute. Vad han flög, den lilla jäveln. Oh! Vänta, det där är stora abborrar. Mange! Vad kör? Gassa, gassa, gassa. Mer power. Oh, där! Jerkbait! Den är stor. Den är bra. Den är bra, den är bra. Det finns ingen tid för bullshit. Ja! Härligt, Adam. Diding! Första riktiga kastet med boll. Typ två slag. Smäck. Göttigt. Så. Och så gör vi. Så. Nollad. Hello. 630 gram. Didi! Okay. Ja, fisk, fisk, fisk. Nice. En lill ner. Bold. Jerkbait. Svinkul. Bold. Jerkbait. Svinkul. 4,20. Gå tillbaka. Snyggt jobbat Team CVC. Ni tycks vara någonting på spåret och kan bli riktigt farliga idag. Om vi inte hittar någonting mer här ute så ska vi gå in mot land här lite. För innanför den här grynnan så ligger det faktiskt en gammal risvase som det brukar stå väldigt mycket betesfisk runt som vi ska gå in och titta på. Och det är ju, ja, det är något som alltid drar till sig fisk. Det är en av anledningarna att Sportfiskeförbundet jobbar mycket med att lägga ut just risvasar och restaurera vatten på olika sätt, skapa lekmöjligheter för abborren. Det är jätteviktigt i många sjöar för väldigt mycket av de naturliga lekstrukturerna är bortrensade idag och många sjöar har dåligt med det. Så att det är en av tusen anledningar att gå med i Sportfiskeförbundet. Tävlingsfiskar, då finns det tävlingar. Ungdomsverksamheten är viktig för framtiden. Kostar extremt lite att vara med och hjälper oss alla som håller på med det här. Så gå med i Sportfiskarna, bara gör det. Nu skakar han. Nu skakar han lite. Lugn, lille vän. Black Gold heter den här. Black Gold heter den, tack. Nej, lugn. Ja, han simmar, måste vända han precis. Åh, så ja. Gott. Gott, Robin. Nummer två. Var du nere på botten nu, eller helt hållet, eller? Ja, nu var jag ganska botten nära. Lite mindre än förra, tror jag, men fortfarande en fin fisk. Ska vi väga den? Piglet, Black Gold igen. Den levererar idag. Bra när det är lite mulet. Just nu känns ju det här mer och mer som ett ställe man kan lägga merparten av dagen på. Alltså. Mm. Sen kommer det bli det här middagssyndromet. Ja, ja. Ska vi så, åka någon annan? Så är det alltid. Går det, nu gick det en knapp timme mellan de där två. Det är helt okej. Men börjar det gå två timmar,
mellan de bättre fiskarna, då gäller det att hålla i huvudet alltså, för då börjar man titta runt sig. Oj, kolla jaget där ute, det bara skvätter där. Utan. Oj. Och på ett ställe till bortanför. Ja, bara mölje. Det börjar komma upp fina fiskar i båtarna. Team Böjda Spön har hittat bra storlekar på sina abborrar. Men även Team Sporting verkar vara något på spåret och är i full rulle med att drilla fisk. Hade du 10 gram nu eller? Ja. 10 gram skalle. 10 gram skalle. 680. Bra dansken! Bloody Duke, det var det officiella namnet. Jag kommer inte ihåg, jag tyckte det hände någonting med Duke. Jag kom bara inte på det, men det är Bloody Duke. Det är Bloody Duke och ingenting annat. Då tar vi en till. Men här är ändå lite... Här kan det vara lite mer hyggelig fisk här. Jag tycker vi fyller pappret här med lite hyggelig fisk. 150. Det är ju inga stora abborre, men den tar liksom ganska stora biten. Det är tydligt att se. Banana cola. Banana cola cranky eggs. Så, 33. Det finns fler där ute. Jag tar någon där större nu. För alla er som skulle vilja jobba inom sportfiskebranschen så är skolan Forshaga Akademin ett väldigt bra instegsskola helt enkelt. Där man får hålla på med sportfiske. Och då kanske man får jobba en sväng med björn i butiken. Ja, absolut. Vi tar gärna in praktikanter, gör vi. Och när vi har då arbetssökande. Så ser vi gärna att man har en sån utbildning i grunden. Ett gediget fiskekunnande om allt. Så att nej, jag tycker att Forshaga Akademin, det är tummen upp på den. Det där ytvaxeln var sprutat om här. Oj, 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 oj. Det där är stort. Kolla här nu. Nej, jag kom inte dit. Nu har du. Ta honom. Ja. Den kan vara lite bättre den här. Den är tung. Gå lite längre dit. Och så är du med och droppar om det är så. Ja, det vet jag fan. Nu följer den bara med. Ja, men upp med toppen nu får se. Här ska vi inte hålla. Nej, men vad fasen! Det var någon där då i så fall som... Då skiter jag i poppen. Den är så liten. Ja. Hej då. Växte lite större och så väntar på mig när jag ska fiska gädda istället. Nu har det hänt lite på scoreboarden. Jiggar.nu håller i första platsen med sina 4 fiskar på 2160 gram. Böjda Spön hack i häl på 1990, dock fördelat på endast 2 fiskar, en riktigt bra start. Team Sporting har fyllt pappret och håller för tillfället tredje platsen framför utmanarteamet. Upplev har för tillfället endast en godkänd fisk medan giganten kämpar på med att hitta sin första för dagen. Nu åker vi runt och letar lite fisk. Se om vi kan hitta något ställe som är värt att stanna och kasta på. Jag har sett jättefina fiskar på det här stället, men de har liksom varit helt hopplösa. Titta vad vi har liksom presenterat för dem. Så vi har gått igenom hela beteskatalogen av CVCS nu och det funkar inte. Vi misstänker att lufttrycket är så lågt eller på väg neråt ordentligt och då blir det knepigt som sjutton med de här. Ja. Lunsarna. Då kan det vara småfisken kanske man får, men vi får se. Abborrarna är så himla väderstyrda. Så att högtryck, gassande sol och bleke.
Mm. Så där ska det vara. Idag är det tvärtom. Ja, bleka är det väl typ. Vi får se om vi kan hitta något som vill hugga. Och så här är abborrfiske. Det är inte lätt många gånger. Helst om man har fallande lufttryck, då får man ta till alla trick och kanske lite till. Fast många gånger är det också för lätt, som igår. Är det? Ja, man, fick vi nästan 150 abborrar. Ja, men det var ändå, då sjönk krycket. Många hade det knepigt, vet du, men vi lyckades ju läska upp dem på lite finesstekniker då. Mm. Får du något? Ja, massor. Det hugger hela tiden. En liten... Vi har hittat lite abborrar. Den är... Är han 25? Jaha. Men det här var den smalaste lilla taniga sak. Har du inget att äta, pojk? Alltså, du får kolla om han är 25. För nu är det ju... Så... Nu är det viktiga. Ja. Nu är det viktigt här. Jätteviktigt. Oj! Han hade ett rejält hugg faktiskt. Oj! Han är 27! 27! 27 är han! Va? Han är 27. Har du ankrat? Nej. Jag lägger i ankar. 27 var min. Och din är ju större, va? Ja. Ja. Jävlar! Vilka hugg! Ja. Puff, puff. Nej, men 180 och 200. Du nappade ju i alla fall. Jag ska bara skriva upp det. Du, det är djupt där ute alltså. Nej, det är sådana nibbar där. Ja. Nibbers. De nibbar hela tiden. Du kan ta nibbersarna så tar jag... Det är väl ingen nibbers. Det är jädda, va? Nej, det är stonk! Det är stonk! Det är stonk, Jonas! Jonas! Ja, Jonas! Jag är här. En viktig fisk! Oj, det kommer fler efter. Nej! Kom hit med dig. Yes! Härligt. Fan! Det står lite större här med. Står lite bättre fisk. Det kan vara viktiga fiskar idag det här. Fy fan. Vad gött. Satan, det där är ju fan nästan en halv kilo tror jag. Bra, Håkan. Din upplevelse började att lappa upp sig lite i sin misär. 550. Kul. Kul, i alla fall en hyfsad abborre. Nu ska vi jobba på här. Hej då med dig. Jag satt den. Bra. Fan, det var ju i alla fall Astrovib. Nu har jag en gädda. Nej, kanske inte. Den var jättekonstig. Kommer med. Stonka lite. Den var lite mindre, men vi kan väl... Väga den och väga in papper på den. Det var den där som gick förbi under båten. Jag kan ha varit där, den såg ju inte enorm ut. Så jag trodde den skulle vara lite större än så, men... Släpp den där fort nu så de inte tror vi får fisk. Är det CVC-båten där? Ja, blåser rätt förbi oss, rätt in mot land. Nej, de går runt oss. De blockar av oss. Så att vi inte kan gå inåt och fiska där vi har sökt. Ja, men grejen är lite så här också att vi har fått fisken här inne. Saknar ni en toppdel eller? Vad sa han? Nej. Men vi saknar frihet att röra oss. Gnäll inte. Det passar inte en värmlänning. Jag söker... 75% av ett spö. Det var den bit jag slängde i deras båt i morse. Men de fattar ingenting. Nej, inte de. På fippla med kräftan gjorde den. Där har vi en. Den är fin. Åh, den. Den är ingen jätte, men det är en... En 250 gram. Ja. Köta upp dem på Piglet Craw. Pig Craw? Abborre, Batman. Bra grejer. 440 gram. Satt som en smäck.
Japp. Fina dig. Ja, den här är bra. Det här måste vara en bättre. Ja, för fan. Ser du den? Ah. Ja, men den kan vara en... ser man här också. Kan vara en upgrade. Cranky X. Exakt ett halv kilo. 500 gram. Ja, man, Ange, jag älskar när du viskar längs med linan där. Det är så här. Det är det som gäller. Snacka lite med dem. Nappa lite. Ja! Nej! Ja, snackade med linan. Pennan. Den ligger i påsen. I följden. Det där var lite kul. Viskade upp en jävel nästan. Ta ordentligt. Här är en stor. Nej! Vad fan! Det är sjukt. Det är två gånger jag har viskat. Sug i för gång och fosterlapp. Fint. Bra, Adde! Det här är en som vi letar efter. Jajamän. En tank! Tank! Det här var vi letar efter. Kräftätarna. Det är riktigt fin. Right. 840 gram. Härligt då. Kräftätare. Stor och fin. Den här går tillbaka och får hålla snattran om vad som skedde i den här båten. Wow! Nice. Bra fiskat samtliga team. Det här kan bli en spännande final. Det närmar sig lunchrapport, men innan vi går vidare så har vi en hälsning från Lilleman på Forshagaakademin. Hallå, Lilleman Sportfiskeakademin här igen. Idag har vi varit ute med några elever på sjön och fiska lite abborre. Och det är dags att plocka ihop och ta oss tillbaka till skolan. Imorgon så kanske det är så att klassrummet har flyttat in från sjön. Och så får vi se vad det blir då. Är du sugen på sportfiske och studier, då kanske Sportfiskeakademin är just utbildningen för dig. Gå in på forsaakademin.se. Läs om vår gymnasieutbildning och yrkeshögskoleutbildning. Och är det så att du har några frågor så kan du kontakta oss på skolan. Ha det bra! Den är godkänd ju. Den får du skopa den till mig. Ja, du skopar den själv. Boom! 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 Fiskebåten! Rastan, han har gjort det igen! Han är så jävla het! Ja, fick precis en borre här på strax under 3 hekto. Första fisken för dagen, så även om den är väldigt liten så är det ju gött ändå. I alla fall få någonting. Bra jobbat, röstaren! Fan vad bra! Va? Nu fick vi ju ändå lite fart i vår båt. Blir man ju glad, nu börjar jag snacka i plötsligt igen ju. Det var inte bra. Fan vad nöjd jag är. Oh, ja, jävlar, vilken jävla smäll alltså. Fy fan, vilket hugg. Nej, men det är nu en bättre. Det måste vara en bättre borre. Jag vet inte, spörna är så jävla mjuka ju. Jo, för fan. Den är ju schysst. Ta den med hoven. Gött. Ja, den är ju fin. Ja, det är en halv kilo i alla fall. Måste det vara. Ja, den är jävlar! Ja, den är fan. Det är ju upp mot 7-8 hektar. Ja. Lask! På multiplier! Vilket håll högre? Rakt ut där. Jävlar! Snaskarhugg alltså. Ni ser ju spalt. Så nykt jobbat, Ridderuda. Giganten kommer återigen från ingenstans och dundrar till med en kilos fisk. En mycket viktig abborre en finaldag som denna. En magisk fin abborre på strax över ett kilo som bara
ja, sug in en Cranky X i färgen banankolan. Nu får han faktiskt simma tillbaka. Den är så jäkla fin alltså. En jävla gris. Gram, fullt papper, underbart. Härligt. Jag fick en fisk. På Astro. Ja, en mört fick jag. På Astro. Aldrig fått en mört. Vad skulle en mört, vilken förnedring. Ja, mycket. Han har alltså huggit på draget. Är det där? Och han sitter in i den lilla... När jag svisar munnen där. Ja, där ser man. Igår även mört. Igår drog du brax. Och nu drog du mört. Jag har fått en del mört. Och gös fick jag också. Ja, och gädda. Och gädda naturligtvis. Nu får jag igen. Jag står lite här ute på kanten. Varför älskar gäddor och gösar och äta vitfisk? Jag vet inte. För att köttet är så mört. Det var, fanns ett uns av skojighet i den där faktiskt. Ja, den är hyfsat stor. Så fort det är uppgraderingar så. Eller? Jo, det är en uppgradering. Ja, det är en uppgradering. Varsågod. Tack. Var det utåt? Ja, nära båten som fan. Det var ju en rejäl en uppgradering med 150 gram ungefär. Aj, ah! Han bet med tummen. Ja, fin liten gynnare. Nu ska den få gå tillbaka. När vi förflyttar oss lite längre sträckor så har vi alltid flytväst på under transportsträckor och sådana saker. En annan sak som är väldigt, väldigt bra, det är ju att ha en bra båtförsäkring. Och Swedea är ju ett säkert val. De har alltid varit bra. De är lätta att jobba med, de förstår det, fiskare själva verkar det som, för att de förstår vad som kan hända och allting sånt. Så en bra försäkring, det ger sig Swedea. Det är tjockt med löja på din sida, eller? Gott. Jag vet inte om det är gädda eller om det är en abborre. Det finns inga gäddor här. Det är en abborre. Det är en bra abborre till. Så ja, CVC försvinner, då drar vi fisk. Gott Carl. Dropshot. Stå klopp still gör de. Det är det som är. På en liten gunslinger. Mm. Det är en 7-800 kan det vara. Någonting där skulle jag gissa. 069. 069. Sitter den? Fin? Ja, den är fin. Ja. Jiggle. Ja. Klockrent Mange. Piglet 8,5. Ice Shad. Ja, så fin kanske den inte. Ja, lite tyngre tycker jag den är. Den är helt okej. Okay. Tungstenskalle. BFT. Jajamän. Piglet 8,5. Ice Shad. Med en BFT tungstenskalle. 590. Downsizade lite med en lättast 10 gram skalle och en mindre jig. Smack första kastet så satt den här lilla fina abborre som får gå tillbaka nu. Ja. Jag knäbde på. Gjorde du? Bättre? Nej. Ja, men det är en abborre. Ja. Ja, men ska jag upp av den?
Ja. Wow. Men den väger ju runt 3 hekt. Åh, stan. Ja, då fick vi den tredje fisken på pappret här i alla fall. En magnifik abborre på 2 hekt. Så att vi släppte i den här precis. Ska vi se om vi kan få någon till bara för att vi får fyllt pappret här. Lite bättre. Ja, men nej, den jag stänger i, den är jävlen. Nej, det var den inte. Va? Nej, det var den kändes. Den är ju inte helt. Ej. Ja, men har vi fullt papper ju. Woho! Kolla. Woho! Nu har vi fullt pappret. 250 gram, 320 gram. Båda två på Cranky X. Så skönt att vi har fyllt vårt papper. Även om det är inga monster så är det fint. Ja, det är gött. Whoops. En femma. Fan vad bra. Bra röstar. Ja, det är ju bara smäller till där. Det är bättre än inget. Teamen har kämpat hårt denna förmiddag och tar nu sina sista kast. Fisket har varit utmanande, men än finns det en hel eftermiddag kvar att ta fina toppfiskar på för att ta hem Abborrfemman 2021. Vad tror du, Björn? Hur tror du det ser ut? Nej, jag tror att vi ligger bland de sämre lagen. Det gör vi absolut. Och, men som sagt, det är bara halvvägs. Är det. Tyvärr har vi missat den här morgonhuggperioden där jag tror att det är lättast att få de stora individerna. Så det ställer ju högre krav på oss på eftermiddagen. Men hej, vi gör vad vi kan. Vi är sjukt taggade. Vi måste se till att ta hem det här nu. Vi får se. Vi kollar rapporten. Och rapporten lyder som följer. Första halvan av finaldagen ser teamböjda spön i toppen med endast 4 fiskar på 3010 gram. Med utmanarteamet CVC precis bakom på en andra placering. Jigar.nu håller tredje platsen med sina 2430 gram. Team Sportfiskegiganten ryckte upp sig rejält och ligger på fjärde platsen följt av Team Sporting. Upplev har vi denna förmiddag på sjätte platsen, men det här är bara början av finaldagen. Det är upplagt för en spännande drabbning i nästa vecka då Abborrfemman 2021 ska avgöras. Är du redo? Ja, ja. Pappa läser lag nummer 1 att de som leder, de har 3 kilo och 10 gram, alltså 3010 på. De har 1020, 970, 690, 330 och ingen femte fisk. De har ju bra. De har två fina. Sen har lag nummer 2, det har 840, 630, 590, 544, 3 kilo blankt. Lag 2, 840, de har 3000. Vi ligger på tredje plats. Alltså 2 jättebra fiskar så är vi ju liksom med i matchen. Ja, det känns bra. Helt allt klart. Helt kommer klart. Avgöras i sista episod. I nästa episod, ja. Lag 3, 940, 460, 430, bla bla. Och sen vi ligger där på 2070. Så vi, vad sa vi, 2070? Ja, vi ligger typ ett kilo efter ettan. Se vart vi ligger. Vi ligger sist just nu. Största fisken som har kommit upp är på 1030. Det är lag 4 som har fått ingen aning. Nej. Men du, det här är inte oslagbart. Nej, det är ju bara fiskar. 15-20, ledaren har 30-10, men de har bara 4 fiskar. De har fått 1020-970. Mm. Vi är tvåa. Det är bra jobbat. Ja, det är alltså. Då, nu blir ju frågsam. Ska vi stanna? Ja, men du ser, de har ju 1020-970. De har inte 5 fiskar än. Åh jäklar, ja. De har ju liksom 330 och 690. Det är ett glapp där. Ja. Men vi kan ju höja. Vi kan höja oss rätt så snabbt. Ja. Rätt mycket. Men vi får de en abborre till. Men frågan vilka det där är. Vi leder. Åh, vad gott! Jävlar! Åh, vad skönt! 2200, 1520. Och du ser, de andra har fyllda papper. Det har inte vi. Nej. En till fisk 840, över kilo har det kommit upp. 1030. Och sen har de bara 2-3 hektos där. Jag får för sig också mycket möjlighet att uppgradera. Men De kan ju uppgradera massor. Så att, men 10 gram. Vi leder. Och vi har inte fullt papper. Yes!
kör vi. Nu kör vi. Missa inte nästa avsnitt. Det här blir superspännande. Ja. Nu ska vi köra all in för att ta den här dagen. Prenumerera gärna på YouTube-kanalen så du inte missar nästa veckas episod och följ gärna Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram. Tack för att du tittar på Abborrfemman 2021.